Ja, två var. Det är ganska stora mappen. Kan du få två var nu? Ja. Det är den roliga mappen. Ja, den är skön. Den är aldrig kört på förut. Har du en ny mapp? Ja, ärtan fixar en sån nu. Vad är det nu då? Va? Vad kör du på? Två var. Fortfarande. Mellan alla andra, det måste vara till botten. Och sen har du en full mack här. Lycka till! En jävla bit jag brannar. Va? Ja, fram till. Jag tror det är bra. Ja, vad ska jag säga? Vad har du? Vi går till kvar.